けてく夜明けにこれが最後の願いね Let's go! Ny dag! Vi har varit vakna i 5 timmar. Ja. Alltså jag hade verkligen hoppats på att vi skulle sova till typ 11 idag. För det är det jag tänker när man åker jetlag till det här hållet. Ja men det är så det blir, jag är jätteglad att det inte blev så. Jag är också så. Men hur kan du vara så glad? För det här är ju världens misslyckande. Vi vaknar 04.00. Det är svinbra. Nu kan vi fånga dagen ju. Fånga dagen, Hej! komma hem vid 6, gå och lägga oss. Ja. Precis som de kärringarna vi är. Ja, sant. Men idag står på schemat att äta väldigt god mat, testa olika maträtter och att gå till många vintagebutiker. Eller Hanna, är inte det vår plan? Jo, jag tycker det låter fantastiskt. Kolla på den gluggen. Alltså jag känner verkligen, vi är på så olika resor hela tiden. Jag känner mig som Gen Z, speciellt också i de här brillorna. Men det här blir bra. Nu åker vi som sagt, eller nu äter vi tar lite kaffe bara på hotellet och lite snabb frukost, någon croissant eller något. Alltså jag känner mig som Håkan i Sune. Det är liksom det godaste jag vet och det är potatis. Finns det potatis så är jag verkligen nöjd. Det andra tyckte jag var lite läskigt men det här tycker jag är toppen. Potatis och jordgubbar. Ja, det får bli så idag. Det här gillar jag också. Kronärtskocka tycker jag är väldigt gott. Den som rekommenderade Steakhouse i förra vloggen. Jag vet inte vad de tänkte. Nej. Den som rekommenderade Tokyo matcha vet jag inte Det heller vad de matchar tänkte. Tokyo, nej. Alltså jag älskar matcha men det där var bara bäst allting. Det var liksom inte bra. fel ställe undrar jag. Ja, eller bara folk tipsar för att det är hypat på TikTok. Ja, nu när man kommer till Tokyo, för det första vill jag äta god mat generellt. Ja, det tror jag vi alla vill. Ja, jo. Jag tror äckligt. Jag tror vi alla känner att vi vill äta pancakes. Vi vill äta de här fluffy pancakesen. Så att det finns ett ställe som tydligen ska vara aslång kö. Men jag känner så här, Alltså folk har köat från 5 i morse. det borde vi också ha gjort när vi ändå vakna. Det är vad vi borde ha gjort. Ja. Så jag känner att nu är det tid nog att åka till kön. Ja, vi ska gå som igår då, gå över bron där och sen bara gå bortåt. Med det sagt vill jag också säga välkommen till en ny jävla Tokyo-vlogg. Jo, alltså gravidkortet är bra att dra men inte i det här läget tror jag. De bara, var det du som vill ha bord? Ställer sist. Det är 1,5 timmes väntetid på det här bordet men vi fick i alla fall en lista så nu kan vi gå därifrån. Så nu är det alltså söndag, det verkar vara mycket som inte har öppnat än eftersom vi har gått upp i 8. Så vi ska bara gå och kolla runt lite. Det är typ en innan thai-festival. Thai. Festival. Ja, innan vi får bord på pannkakstället. En liten iskaffe tänker jag att man kan handla så länge. Vi lämnade Thai-festivalen. Ni minns ju i Korea, där var det liksom påsar med kaffe. Jag undrar vart den är. Jag älskar att vi hittade ingen. Faktiskt. Oj, cool. Ja. Där tror jag också gärna tar en bild. Aha. Jag hittade ingen iskaffe så det blev lite vatten med is istället. Men idag är det så varmt. Alltså det är verkligen typ 25 grader. Verkligen sommar. Snygg Hanna, snygg. Får jag se. Så där om jag ska vara helt ärlig. Varför det? Du får kolla. Avgör själv. Det var inte det snyggaste eller? Nej, men varför gör inte du en burk? Det är alltid mitt fel att bilden blir ful, men ja. Kan jag ställa igen då? Kan ju ibland vara modellen. Vet du hur man drar ner ljuset? Ja, så säger hon. Vet du? Vet ni varför de inte har papperskorgar här längre? Nej. Var det för att grund chatta av- det? Ja, de Ja. fick det var ju ett virus som spred sig på tunnelbanor här Just typ det, det har jag hört. 1995 eller 94 eller vad var det? 98, 96. Och sen dess så blev de så jävla rädda för att folk skulle liksom... För de spred det i sop... Nej, det var personer som gick på. Vänta, låt mig dubbelkolla the facts. Men det, Det jag här minns väldigt det här att sant. det spred sig. Men var det verkligen så länge sedan Hanna? Ja, 1995 tog de bort jättemånga offentliga papperskorgar på grund av säkerhetsskäl. Ja. Och det är på grund av att den här attacken då som skedde i tunnelbanan. Hur har de tackat? De släppte ut nervgas. Just det, det var så på det var. flera tunnelbanelinjer under morgonrusningen. Medlemmar gick ombord på tåget med påsar fyllda med sarin och punkterade dem innan de gick av. Och liksom la dem där i pappers. Gasen började spridas i vagnarna och 14 personer dog och skadades. Var det i Japan? Ja. Kan du säga hur håller de det rent då? De har en stark kultur för att man ansvarar för sitt eget skräp och inte stör andra. Så folk tar med sitt skräp hem. Om de är ute en hel dag har de med sig en liksom går runt med en liten påse i väskan där de
har sitt skräp med sig. Så man går runt med skräp hela dagen. Ja. Men det har inte jag tänkt på med Nej, miljö var ska du liksom lägga den där då sen? Men det är det som blir problemet här när vi köpte en kaffe on the go häromdagen också. Det finns ingenstans att ställa saker. Nej. Men då vet jag i Korea att de sa till oss att man tar med skräpet hem och slänger. Och det verkar ju vara så här också, för det går inte att slänga någonstans. Okej hörni, det är en grupp framför oss nu och sen Nej, bara vår en. tur. Nej, 2. Så. Alltså finally. Fy fan vad taggad jag är dock. Nu såg jag pannkakorna. Nej men gud, kolla på det där. Nej, jag försökte på hennes ögonkontakt. Jag bara hej. Ingen kollar. More premium strawberry. Ska vi inte dela lite? Jo, det är väl en bra idé. Den här ser jättegod ut. Matcha cookies and cream. Ja, ska vi ta den och den? Ja, det blir skitbra. Det är väldigt luktigt. Eller Men det är väldigt luktigt. Alltså det är ju inte äckligt på något sätt. Men det är ju inte det här liksom. Men det är inte ägg, men det är ju... Ja, nu kommer mina också. Ja. Fluffy, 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 fluffy. Take fucking egg. Grädden är med vaniljsås. Jättegod. Oj. Men det är olika på de olika. Jag tror faktiskt det. Men det är ju lite äggröra-vibe. Det skulle jag säga. Kul att testa. Är det, ja, men Men så äggrör här. är det väl inte? Nej men så här, kul att testa. Hade jag gått hit igen? Nej, det hade jag inte. Hade du inte? Hade du? Jag vet Hade du väntat 3 timmar på de här? Nej, jag vet inte. Nej, det hade jag Jag inte. försöker tänka till nu här. Men kul att testa. Jag vill ha lite glass med här. Smakar bara glass. Nej, det är inte värt nu. Nej. Jävla fan. Ja, givetvis har jag inte fått mat nu heller. Nej. Ja, ska vi inte åka till någon vintershopping för någon mat lär det ju inte bli. Ja, men kom till Ragtag då. Alltså ni vet när folk pratar på TikTok om matupplevelser hit och fucking dit, då känner jag bara... Alltså ta med er mat så att ni håller er mätta, för jag går runt nu så jag landar där hungrig. Alltså det här är ju helt jävla sinnessjukt. Hanna är mätt, Elin är mätt. Jag är absolut inte mätt efter de där pannkakorna, för det var ju bara luft. Så nu har jag tjatat på Elin och bara snälla Elin, kan vi inte gå och äta en ramen eller någonting? Jo, vi försöker gå och äta ramen. Nej, då är det 2 timmars väntetid. Vi försöker gå och äta en annan grej. Nej, då är det 3 timmars väntetid. Vad jag än kollar på så är det väntetid på allting. Så ja, antingen tar ni med er mat hemifrån Sverige så att ni håller er mätta. Eller bokar ni bord precis överallt vart ni ska i Tokyo. För det här går inte längre. Och jag börjar tappa det snart. Och nu har jag försökt gå in på ett annat ställe. Nej, de hade ingen bord heller. Så jag känner bara, det finns ju ingenting att äta. Vad får jag äta här? Jag är jättehungrig. Jag väntade 3 timmar på fluffiga pannkakor som bara var luft. Det är 3 timmar väntetid varje gång, så du måste ju liksom planera varenda steg du tar i Tokyo. Då borde vi ju nästan åka och ställa oss vid middagsstället redan nu. Klockan är liksom 12:30. Ja. Det vet vi inte när det blir. Nej. Ja, nej men vi går och koppar då med Anna. Jag är vrålhungrig. Vrålhungrig är jag. Happy. Oh. Hur glad är jag att du gick hit? Nu snackar vi Anna. Hallå, vad kostar den här? Den var ju fin, men den lär ju vara jättedyr då. Ja, säkert. Jaha, det var ganska dyrt här. Vad kostar det då? Den här kostar ändå 20. Då var det inte lika kul längre. Och den här kostar 35. Nej men det var inte Ja, lika det är kul dyrt. längre. Alltså det här var verkligen en butik som hade typ allt, men lite dyrare. Alltså jag är verkligen inne på en ny Fendi-väska. Den hade också så här... Kolla. Va, vad tycker du om det här stället? Jag gillar, men jag... Har du kollat den där burken? Alltså det här är typ den bästa sizen på väska tycker jag. Det är typ den bästa sizen. Ja, men jag gillar det där tyget. Va, jag tyckte det här tyget var fint, Hanna. Va? Var inte det här tyget fint? Jag tyckte den var jättegullig. Ja men typ 9000. Kolla här inne, kom. Vi går och kollar. Här är den dyra hyllan, här är med hyllan. Gud, vad ska de liksom ha för den här?
Okej, nu ska vi se om vi kan äta dumplings. Får vi se hur lång väntetiden är på det då. Är det här stället? Nej, det är lite längre fram. Men jag hoppas inte det är 3 timmar, för jag är vrålhungrig nu alltså. Vrålhungrig. Men det här var ändå en väldigt mysig gränd. Kolla på det här. Jag orkar inte mer nu. Så det här är kön och det här är kön. Time of 40 minutes. 40 minutes. 40 minutes. Jag tror jag får skita i det. Nej, jag orkar inte vänta på den här kön. Vi får leta efter ett annat ställe. Men det här är ju helt sinnessjukt. För vadå? Vi behöver ha en kö på allting. Så fort jag går ju hungrig. Alltså, hur länge ska jag behöva hålla mig hungrig? Jag har ju sagt det flera gånger. Egg sandwich with fried chicken på Family Mart. Ska vi gå till det andra stället då, som jag sa? Vilket andra ställe? Udon noodles. Ja, där är det väl 3 timmar istället för 2. Absolut, vi går dit. Vart ligger det då? Är det där? Jag orkar inte det. Alltså, jag orkar faktiskt inte mer nu. Var det McDonalds eller något? Alltså... Vad är det här då? Är det här rätt? Jag frågade precis bara, var det någon maxlängd hur länge vi fick sitta? För det är nog bäst att vi beställer även lunch och middag när vi ändå har fått bord. Och kanske frukost eller morgon. Take away. Vad sägs om att vi tar bordet för hela veckan? En får sitta kvar och hålla givak. Men nu ska vi i alla fall testa de här udon-nudlarna. Och det ska tydligen vara någon typ av carbonara. Jag vet inte. Men de är väldigt hypade. Så det här ska bli kul. Kolla. Nu har jag blandat runt allting. Så det var liksom ägg och grädde och massa ost som man bara vill blanda själv. Jag har faktiskt redan hunnit provsmaka. Men de här var faktiskt riktigt goda. Det här smakar verkligen som en carbonara bara. Men med udon-nudlar, ja exakt, att det blir lite tjockare nudlar. Smakar det pasta? Jättegott. Var det? Ja, den där smörklumpen har smält. Jättegott. Jättegott. Nu förstår jag varför alla säger så här. Ta ett billigt hotell, ni är aldrig på hotellet, ni är ute hela dagen. Ja, det förstår jag, för direkt efter det här åker vi till middagsrestaurangen och ställer oss i nästa kö. Det förstår ni nu. Vi är ute hela dagen och står i kö. Men det är ju lite så vi får tänka nu. Vi åker till middagsrestaurangen efter det här. Nej, så blir det. De här var faktiskt jättegoda, jättegoda. Det här var otroligt. Alla. Åh, gud. Vet någon Alltså, jag, nej, jag ska till Paradise Village. Vintage. det låg väl ner. Vänta nu kollar vi det här tycker jag. 60 meter från och med nu. Åt vilket håll? Ja, men åt vilket håll? Inte vet jag, vi kan väl testa att gå här. Okej, nu är jag väl på Family Mart. Jag börjar faktiskt vakna till nu. Alltså det var som att jag var inne i en psykos. Alltså jag somnade när vi gick in i en butik. Alltså jag var så trött. Men jag har hört att den här ska vara galen. En crème brûlée glass typ. Alltså en frusen crème brûlée från Family Mart. Hanna, är du redo? Köpte du något? Jag vill verkligen ha energi. Ja, vi kanske inte behöver gå upp klockan 4 på morgonen. Vi kan ju börja där. Men ska inte du komma och sätta dig och smaka med mig? Okej. Är vi redo? Men gud, skeden kommer ju gå sönder. Hallå? Är det frys eller? Ja. Det här är bara en crème brûlée. Ja, men den är i frysen. Men det är ingen crème brûlée glass. Jag vet inte. Den här var jättegod. Vad var det? Den var jättegod. Ja. Var det kö? Hur lång väntetid är det då? Får vi se hur För lång att köpa väntetid. en jävla liten donut. Men är inte det här helt sinnessjukt? Sånt där gillar inte jag. Jag gillar Det inte här gör alls. att den här Tokyo förstörs för mig. Ja, för mig med. Men det gör att jag, för det jag älskar det är att jag bara kan springa in och bara, vi smakar lite här, vi smakar lite här. New York. Nej, men nu är det på, va? Det är liksom QR-kod för att gå och köpa en milk. Ja. Men det blir lite löjligt. Nej, nu har jag testat det matcha Tokyo flera gånger. Jag kan säga att det är inte bra. Jag förstår inte varför ni hypar den här. Nej, alla hypar den. Smakar den? Jättebäst. Nej usch. Nej men usch. Fan. Nej. Vad tog du nu med havremjölk? Ja, samma. Okej, den här kön gick ju ändå på 10 minuter typ. Ja, det är Den var inte jobbig. Nej. De här munkarna, svingoda. Från det här stället I'm Donut. Jättegoda. Och jag skulle säga att originalet, den som bara hette I'm Donut, den var godast. Men nu har Ja, jag tycker den var jättegod också. Ja. Tycker ni det? Lite rolig liksom. Väldigt färsk i alla fall. Jag vill testa den med fyllning. Men köp mer. Ja, men jag orkar inte stå i den här kön. Det är ju det. Nu är den längre också. Ja.
Hörni, välkommen till en ny dag. Idag har jag så mycket mer energi. Jag har äntligen fått sova en vanlig jävla natt. Och nu börjar vi dagen med fiskmarknad här i Tokyo. När jag sa fiskmarknad så vet jag inte riktigt om det var fiskmarknad. Men det ska tydligen vara så här asbra wagyu-kött. Det ska vara asgod tonfisk. Nu kan inte jag äta tonfisk, men ni fattar. Men det ska vara liksom lite så här plockmat som ni ser. Alltså det här är ju så trevligt. Så vi får se lite, men det här är väl verkligen en matmarknad. Jag skulle inte säga fiskmarknad, jag tar tillbaka allt jag sa. Matmarknad. Kanske andra grejer också, för här finns det ju knivar och sånt. Oh my god, man kanske ska köpa på sig japanska köksknivar. Det ska jag faktiskt kolla på också. Vi får se vart vi hamnar, helt enkelt. Alltså kolla på det här. Kolla. Här kan ni alltså köpa wagyu-spett. Ni kan köpa wagyu-kött. Nej men alltså 3000 wagyu, kolla wagyu-sushi. Nej men alltså nu. Med nu är jag kaviar hade du. Är det här du har din Hanna? Matcha? Snälla googla vad hon säger. Nu köpte jag i alla fall wagyu-spett. Alltså John hade ju dött för det här. Alltså han älskar ju kött generellt. Men wagyu är han väldigt svag för. Den här mackan rekommenderade hon. Men då kände jag bara att tjejerna vill inte äta än. Så då tänker jag att då väntar vi med det. Men spetten kunde jag inte hålla mig från att testa. Men jag tror de här mackorna är sjuka. Ja. Kolla på spetten hörni. Det är jättegott. Det är det vi ska äta. Jag kan äta pork dumpling. Nej men usch. Alltså det älskar jag. Dumplings vill jag verkligen äta, men inte pork. Pork I love. Till mitt kylskåp. Jag har ju så här bilder på kylskåpet. Älskar. I think this was so Thank you. Här kommer jag med wagyu-kött. Jag vill verkligen ha vatten innan den här gravida kvinnan tippar av. Men det går inte att köpa någonstans. Åh jävlar vad god. Var det? En grej som ni måste tänka på om ni åker hit är att ta ut cash. För de tar typ inte kort någonstans. Så att nu ska vi bara ta ut lite pengar. Om det finns några. Vi gör det för dig gumman. Pengar är inget problem. Jo, det är faktiskt ett stort problem nu för tiden kan jag säga. Allt går till renoveringen. Allt. Jag vet, jag hör dig. Mitt mig är detsamma. Är det så? Fruktansvärt är det. Okej, nu vill jag smaka mangoglass. Det här är typ det bästa jag vet. När man inte behöver köa och sen bara få testa allting. Mangoglass. De ska inte tro att de blir av med oss för att vi inte har cash. Här kommer vi. Starkare än någonsin, Hanna. Jajamensan. Starkare och rikare än någonsin. Jättegod. Den här var jättegod. Smakar eller? Nu går vi vidare och så äter vi lite till. Jag känner idag, Hanna och Elin, att jag vaknar som en ny person. Jag vet inte om ni känner skillnad. Igår, jag kunde somna vart jag än var. Jag var irriterad, jag kunde somna vart jag än satte mig. Och det var bara en köande jävla dag. Alltså allting var i kö till. Och det är så här, det är okej med lite kö om det var så här, det här är värt det. Men det är så här, när det börjar bli liksom 2-3 timmar på varje ställe, då blir man så här, det enda vi har gjort idag är att köa. Och när du väl har satt dig ner, då är det inte heller så att du sitter ner och bara, vad mysig middag. Snabbt ska du i, för det står folk och liksom tittar på klockan och bara, vi vill ha bordet nu. Så man bara, det här gillar jag. Fish market. Oj, vad du köpt? Det jävla snackar vi. Tangerine heter det. Local, det var local. Men det är på Fish Market. Vad heter tangerine? Man har cash. Oj, vänta. Ska jag smaka? Vänta! Gud vad gott. Nej, men nu överdriver jag. Nej, och vilken annorlunda grej. Nej, men va? Ja, för det är socker och den är fryst. God. Hanna har nu beställt in någon tonfisk här. Jag trodde att tonfisk skulle vara mörk, Hanna. Mörk. Ska du inte få här är soja här, Hanna. Vill du inte ha soja? Jag vet att vi inte har det. Jävlar vad den här kommer smälta. Vill du inte ha soja? Nej. Jo. Nej, det förstör ju hela sushin tycker jag. Hanna börjar posta, det är så roligt. Kan jag se ut så här när jag äter? Okej. Nu jävlar. Alltså det här säger folk är den godaste sushin de ätit. Fuck my life. Nej, driver du med? Nej, det här var jättegott. Och den ser så tråkig ut. Det här var jätte. Nej, men vatten såg ju jättetråkigt ut. Men va? Hanna! Det här var den godaste sushin jag ätit. Jo. Den smälter i munnen. Woo! Woo!
Tokyo! Det här är alltså typ en risboll som är liksom Risdumpling. En risdumpling med typ såhär sojaglaze. Okej, smakar du först då? Jag matar dig. Nej, okej. Not my cup of tea över. Va? Nej men, men jag var ju bara med en klump med typ såhär jättesött rum. Den går ju för fan inte ner, den går ju inte att svälja. Den var inte äcklig, men gud vad spännande det var. Okej, från marknad till ännu en vintagebutik. Det här är den här vintagebutiken som man behöver då en invite för att komma in i. Så den här ligger liksom i ett hus. Det här är verkligen med Tokyo. Att när man kollar efter grejer, man får en adress och sen bara, vart fan är det? Och så är det typ så här. Jättekonstigt. Det här är nog inte det billigaste stället. Men jag tror de har de coolaste väskorna. Alltså jag vill dock säga att vi ska ju till 2 andra ställen sen som jag också tror på. Den här Mix Things eller vad den Ja heter. just det, den såg nice ut. Ja. Men då var det mer. Det var ju en till vi skulle till. Så vill vi åka tillbaka till Paradise Vintage. Ja. Den, och vi filmade den i första vloggen. Där har vi varit på 4 gånger snart. Men gud, det är verkligen stängt. Alltså kolla. Jag älskar vad jag ser, kan jag säga. Jag älskar också vad jag ser, Hanna. Verkligen Nu måste vi unik. bara lära oss. Nu måste vi lära oss. Kan vi lära oss priserna? Vad är 1 miljon? Alltså kolla. Vad är 1 miljon? Hanna, vad kostar den här egentligen? Jag är den lilla. Och min kostade typ 42 kanske. Ja, men det här är den stora då. Den går för 20 här. Här har vi 1 miljon är 60 000. Det var de här lite mer special som kostade det. Men gud, det här är jättekul. Men gud, kolla de här små från de är Prada. hur fina som helst här vill jag säga. Men alltså kolla de här små från Prada. Är det nu ni kommer handla? Snälla. Älskar. Den här kostar, vad sa du att 400 va? 400 var 24. 24. Då kostar den här ungefär 40. Det var dyrt. Den här kostar 10. Den tyckte jag var jättesöt. Kolla här då, massa. Här är ju en jumbo. Det där är väl ännu större. En maxi. Ja, jag har ju en jumbo nu på det. Men är inte det den? Nej. Nej. Nej, det här är en maxi då. Den här Birkin kostar typ 120 ungefär. Får jag bara säga att den där var så fin för den var lite den var slitet. På ett pixel. Denise, var inte den här jättefin? Det är jättefin. Är det Togo leather? Vad är det? Jag tror att det är det fina lädret. Ja, det är det. Med sådana ränder i. Jag behöver inte kommentera för du tycker ändå inte hon ska köpa. Men sen är jag jättekär i den här också. Kolla den här lilla gulliga. Ja, det ska vara nyckel, lås, dustbag, eventuell box som har det. Gud, jag skulle aldrig tro att jag skulle kunna ens kolla på en sån här jävla Birkin-väska. Men nu blev jag typ bara sugen för att alla är så här: oh my god, det där är en så bra affär. Det är en så bra affär. Men det känns bara lite så när man inte hade nyckeln till låset och lite sånt. Då blir man så här: men gud, kan man köpa en sån dyr väska då, känner jag? Typ inte alltså. Nej, Elin, nu måste vi komma till våra senses här. Du kan ju inte köpa en väska för de här När vi inte har ett certificate. The certificate. Nej, men för då tappar den ju värdet. Ja, nu är de väldigt så här noga med att de har kollat den är äkta och allting. Jo, men ska du säga det då sen om du ska sälja den? Nej, men det går ju inte. Nej, men det går inte. Jo, jag ska visa en annan väska jag har blivit kär i. Kom. Den här är ju helt otrolig. Alltså jag älskar den. 60 000 liksom. Den här. Men den är ju svindyr. Gud vad synd, den här tyckte jag var så fin. Nu har jag äntligen fått handla. Woo! Alltså det här känns jättekul eller? Det är så, jag är så glad. Ska vi åka till en till vintagebutik eller gå och äta? Äta först. Köa. Jag står jättegärna i kö nu. Jag står så gärna i kö. Det är så jävla Sa ni 5 timmar i kö? Inga problem, vi tar det. Alltså är det så bra att det inte är kö utanför vår restaurang? helt jävla Men vet du vad? Nu ropar vi inte hej förrän vi är över bäcken, det kan jag säga till dig. Alltså det kan jag säga till dig. No, sorry. Sorry? Alltså de vill verkligen inte ha in oss här av någon konstig Vi anledning. gör det så svårt. Ja, vi ropade hej innan vi var över bäcken, det kan jag säga till dig. Så nu när han säger så här, ja men det kan ta 2 timmar innan ni får gå. Yeah, that's fine. That's fine. Han bara, maybe 3. Jag bara, that's fine too. Nu håller jag på att tappa det faktiskt. Men hur kan de göra så? Välja vilka som får äta på restaurangen och inte? Stör De du kommer ju mig? spotta i vår mat. Och bara säger,
Du, vet du? Vi står fast vårt ord. Ja, med all rätt tycker jag. Det kommer folk, eller det går folk hela tiden, men ingen har kommit in. Nu kan vi inte få plats. Fler och fler tomma bord. Det är knappt några människor kvar på restaurangen, men vi får fortfarande inte komma in. Men nu var de tvungna att lösa för att deras två vänner Vi har vill in också här. stoppat fler antal personer. Har ni reservation? De bara, nej, vi bara, då kommer inte ni komma Jag in. bara, Vi står då där. är det, vi står i kö här. Jag tror att de kände det. Jag bara, de håller på att fucka hela vår restaurang här. Vi måste släppa in de här tjejerna. Vi har ju 2 kompisar här som... Ja. För att de ska komma in så behöver de ta in oss också. Jag tycker det här var toppen hörni. Det här Gud vad känns bra. fantastiskt. Jag är jätteglad nu. Värt. Tack Klara för att du är en Karen. Alltså I love you for that. Det underlättar mitt liv så mycket. Det underlättar mitt liv. Det är det bästa när man reser med sin mamma. Då är ju mamma Karen. Det är det Jag som- vet, jag älskar att resa mamma. Man behöver inte göra någonting. Jag måste lite missa med rummet. Thomas, ska jag gå ner och klaga? Men bara, snälla gör det. När de hälsade på oss och så kollade jag mot kockarna som att så här, oj vad trevligt. Ingen kollade upp. De gjorde så här. Alltså de gjorde som en liten kör, jag vet inte om ni hörde det. Men det är helt tomt på restaurangen. Och jag vill också bara säga, alla bord bakom dig eller är tomma. Ja. Och de har varit det i en halvtimme. De har varit det senaste halvtimmen, ja precis. Men du sitter där, slutet gott och allting gott tycker jag hörni. Jag är jättenöjd. Nu får vi bara hoppas att det är gott och att de inte spottar i vår mat. Nu berättade han för tjejen som är där och så skrattade de. De var nog så här, de här är ju helt Nu galna. kom kompisarna in. Och gud, kompisarna kollar på oss också och skrattar. Det är nog bara så här. Sorry att vi var tvungna att släppa in de andra för att få komma in. Ja. Alla vet om vad som har hänt. Alla vet vad som är. Men ingen pratar om det, mer än jag. Helvete, nu pratar vi bra mat. Alltså den här var helt galen, Hanna. Ja, smaken var helt otrolig. Nej men alltså snälla, kan du smaka den här samtidigt som jag? Oj. Jag måste få din reaktion. Det här var typ bland det godaste jag ätit vill jag säga. Helt otroligt. Nej, det var helt jävla otroligt. Det var såserna och allt det här. Jag tyckte den var bättre än idag. Men det är för att jag också... Men det var ju för att det är mer smak i Jag det gillar här. smaker. Jag tycker den där är lite tråkig. Ja. California roll. Tråkigt tycker jag nu. När det finns mycket gott att välja på. Men god. Det är den bästa California rollen jag ätit. Den är Ja. verkligen såhär. Färsk och liksom så. Men en California roll är ju bara en California. Alltså, man kan inte göra så mycket med den. Men jag menar bara när det finns så bra kvalitet på fisk här jag fattar. så känns den här tråkig tycker jag. Men god, jättegod. Alltså jag börjar känna att vi orkar inte gå in i butiker idag. Så jag tänker att vi åker hem efter det här, säger godnatt och så hänger ni med imorgon på en ny vintage-runda. Och jag ska själv visa väskan jag köpte också. Vi gör det imorgon bitti innan vi går på en ny vintage-runda. Bye så länge! Okej, ny dag och ny vintagebutik. Alltså den här vloggen, jag tänkte verkligen att den bara ska vara fokus på mat och det vi testar. Och sen bara vintage shopping. För att när jag frågade på Instagram bara, vad vill ni se i den här vloggen? Alla skrev vintage. Och jag hade liksom inte förstått innan jag åkte till Japan hur stort det här är. Men det är liksom vintagebutiker i varje hörn. Och det här är den lilla rackaren som jag skaffade mig igår. Älskar den, tycker att den är så jävla söt. Den var liksom en liten miniformat, men jag får ändå plats med liksom allting. Alltså tuggummi, mobil, pass, allting. Jag får även i min lilla kamera. Jag tycker den var toppen. Så värd. Och det var det jag var lite ute efter nu när jag skulle köpa ny väska. Jag var inte ute efter egentligen någon Chanel eller någonting, men jag ville ha någon lite mer rolig väska som är lite annorlunda. Nu ska vi gå in på en butik som heter Mix Things. Så det gör vi nu. Välkommen till en ny dag. Jag är väldigt inne på de här liksom denim LVn. Jag tycker de är skitsnygga. En sån här ryggsäck vore asnice verkligen. Sen gillar jag även deras alltså såna här bandbags. Tycker jag är jättefint. Den här var ju jättefin eller? Verkligen. Men ganska dyr. Vad sa vi eller nu? Den här var ju jättefin. Men det här känns dock inte som en rolig vintageväska. Nej. Eller hur? Nej. Tråkig vintageväska. Den här kostar ungefär 20 000. Den var lite kul tycker jag. Den är väldigt sliten. Men jag typ gillar att den är sliten. Den är liksom lite sliten i jeanstyget. En grej som jag faktiskt sa innan att jag var på jakt efter, det var typ en LV-necessär. Men sen ska jag även kolla plånbok till John. Jag är ju besatt av Fendi som ni har märkt. Men den här där hemma har ju blivit så sliten. Jag köpte ju en sån här i Seoul. Och den har ju blivit så sliten för den har typ gått sönder hela bandet. Och det är min favoritväska. Oj Elin, alltså jag verkar ju verkligen vara inne på Fendi. Och fluffiga. Och fluffiga saker. Var inte den här jättefin? Jo, den var jättefin.
Gud, den var jättefin Elin. Men jag kan inte komma med 2 håriga väskor från Fendi. Eller? Nej men gud, nu får jag ju lugna mig. Den vill de ha 20 för. Svenska. Ja. Vi funderar lite, vi bär med oss väskorna och kollar lite mer. Den här, kolla Elin på den här. Den här gillar jag. Älskar den. Vad tycker du om den? Jättefin. Eller hur? Visst var inte den lite kul? Jo. Den här kostar 35. Alltså jag älskar denim LV. Alltså jag tycker att det är så fint. Den här är fan dyr Ellen. Kostar den? Den kostar 45. Den ser ut som ny. Alltså verkligen. kolla här. Den ser helt ut som ny. Ja. Nej. Jättefin. Men för dyr faktiskt. Jag ska kolla efter plånböcker till John som sagt. Jag vet att han behöver en ny plånbok. För hans plånbok har gått sönder. Och då tänkte jag att det är lite mysigt att komma hem med en sån här. Kolla den här lavolten. Till mig då tänker jag. Hur söt var inte den? Jag älskar att jag precis innan jag gick in sa så här. Man vill inte köpa någon dyr vintageväska. Det vill man ju inte göra. Så blir man lite kär i de här jävla Birkin-väskorna. Jag älskar den i silver i alla fall. Men jag är lite osäker på hur jag tycker om hållningen på den. Att den är lite för sliten eller? Ja. Alltså det är snyggt att den är sliten, men jag vet inte om jag tycker den är lite för sliten. Lite för sliten. Dock är priset bra. Så att Priset det är ju toppen, faktiskt. Ja, så det är det som är... Alltså den är ju Vad ska vi fortfarande göra? fruktansvärt dyr. Jo, men man får ju sätta det i alltså, vad de kostar att köpa hemma. Men om den hade varit i Sverige så är det ju ett otroligt bra pris. det är ju för en halva Birkin. priset liksom. Ja, så det är lite så här, ska du ha en så är det här du har råd med. Förstår du Hanna? Ni säger att man kan skicka in den till Hermes på lite spa som det heter, men det tar 6 månader. Den här tyckte jag var otrolig. En jeans LV som jag har letat efter länge. Jag tycker att den här var jättegulligt, speciellt nu till sommaren. Hanna, nu funderar vi på den här väskan. Vi går och tar en ramensoppa. Och så liksom äter vi på saken lite. Men jag fick ju i alla fall den här jeansväskan, den är jag jätteglad över. Och den här, jag tycker att det här är jättebra kört. Jag är så nöjd. Men nu kör vi en ramen. How long is the waiting? About 30 minutes. Ja, men det kommer ju gå. That's fine. Antingen väljer man light eller creamy. Alltså du väljer själv vad du vill ha. Ja, då kan jag testa med lite dumplings och ramen. Vi sätter oss här. Gör det igen. Lugn. Herregud, jag blir helt stressad den här liksom maskinen här. Men den ser väl ändå god ut? Mm. Jag gillar att de har lagt en liten smörklick på. 溶けてく夜明けにこれが最後の願いね Let's go! Den var faktiskt väldigt god. Vet du vad jag framförallt tyckte var kul med det här? Att vi gick utanför TikTok och tog våra egna ställen. Det har visat sig vara mycket bättre än TikTok. Hörrni, nu tänkte jag finally avsluta den här vloggen. Jag sitter och gör mig ordning för ännu en dag här i Tokyo. Jag hoppas ni har uppskattat den här vloggen. Vi har gjort så mycket mer än bara vintage shopping. Det ser verkligen ut som att vi bara har gjort vintage shopping. Men det var för att ni alla bad om det. Och vi har verkligen gått all in på den här vintage shoppingen. Och so far har jag ju köpt både den här lilla Fendi-väskan, den här håriga. Och den här fina Louis Vuitton i jeans. Och jag kom till mina senses. Det är klart som fan inte jag köper en Birkin. Nej. Vi ska inte köpa någon Birkin. Så jävla kul ska vi inte ha. De här pengarna behöver gå till en renovering. Hur som helst, det är skitkul att vara här. Och idag ska vi bara utforska ännu mer. Och jag ser så fram emot det. Hoppas ni som sagt uppskattar vloggen. Vi hörs snart igen från Stockholm. Och ja, love you. Bye!